Ja, då filmar vi. Då rullar vi. Då rullar vi. Hjärtligt välkomna till årets julspecial. Då vill jag från mig alla till oss alla önska er en riktigt god jul. Filmar vi. Blinka lite grann i kameran den där. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus lane. Sing them ducks in the north. Jo, välkomna till årets julspecial. Det är jag som är tomten. Och i år ska ni få följa med oss på årets julgransplundring. Hej, det är jag som är Nils och nu ska vi gå och hugga en gran. När man hugger en gran så ska man tänka på att det är ljust ute. Och vi har varit ute lite sent, så nu är det januari och vi har gjort andra saker under dagen. Så vi får vara ute när det är mörkt, men det går säkert lika bra ändå. När man hugger en gran och det är mörkt så är det väldigt viktigt att man hittar en bra gran. Som att man hittar en dålig gran så är det just det. Nu går vi och letar efter en gran. När man väljer gran så kan man använda sig av vass som en form av riktmärke. Om man tittar på vasstrået så här så är det väldigt tunt. Man vill helst ha en gran som är väldigt tjock, så den ska inte vara som ett vass. Det finns många alternativ för vardagsrummet. Man kan välja mellan julvass som vi har här. Och så kan man välja grannens töja häck. Och vi tänker ju förstås gå med vassen. Eftersom att om vi tar häcken igen så kommer de att bli sura igen. När man hugger julvass så är det väldigt viktigt att man börjar i roten här. Och att man tar ett stadigt grepp och sen så hugger man här från sidan. Så där. Så får man en. Perfekt. Ett perfekt snitt. Och glöm inte, hellre en vass i hallen än ett hack i ballen. Det var årets jultips. Nu går vi till studion. Tack Nils för en fantastisk julgransplundring med många bra tips och tricks. Och nu till nästa del i julfilmen. Idag ska vi nämligen besöka familjen Granqvist för att få se hur de firar jul tillsammans.
Ja. Då var vi framme hos familjen Granqvist. Och vi ska nu se vad de har att visa oss om julen. Hallå? Hej, är det du som är Granqvist? Det är jag som är Granqvist. Per Granqvist. Ja, då befinner vi oss här hemma hos Per Granqvist. Och han berättar för mig att de firar julen lite speciellt. De har nämligen ett julgolv. Ja! Det har du rätt i. Vad det nu heter. Vi firar julen på ett lite speciellt sätt. Nämligen med ett julgolv. Det här är våra kära lampor. Jag tycker de funkar jättebra. Biltema. Ja, och så har vi ju väldigt juliga saker. Jag tänkte att jag kunde berätta lite för min kära tomte lite framför kameran. Han heter Johan. Ja, det är nämligen så här att vi har med en alldeles speciell gäst idag. Det är nämligen så att Martin Timmel kommer att gästa oss alldeles snart. Häng med! Fråga om det finns något intresse av att installera en garderob. Gärna Martin! Nu går vi till garderoben. Kom här Granqvist. Hej på er och hjärtligt välkomna in i värmen. Det blev nämligen så här att vi fick avbryta inspelningen på grund av att Martin... Det gick lite snett där. Det slutade med att polisen kom. Det här kommer därför bli den andra och sista delen i våran trilogi. Men! Det är inte sista gången ni ser oss här i studion. För det här är början på någonting väldigt stort och en helt ny serie. Och när jag sa stort, då menar jag inte något som Martin utan något annat. Är den killen som hänger på tråden. Han står med din brud och bara hånglar på gården. Han håller din hand och tröstar dig så. Han visar ju världen vad skåpet ska stå. Så dyker han upp från ingenstans. Han ger dig en blick, nu har du din chans. Men kör dina moves och gör vad du kan. Nils är ju han, du vill kalla din man. Du känner dig styck som du känner dig trygg. Han lägger sin sats med rap på din rygg. Du känner dig död efter 2 timmar tills. De står i kör, de vill ligga med Nils. Du känner dig styck som du känner dig trygg. Han lägger sin sats med rap på din rygg. Du känner dig död efter 2 timmar tills. De står i kör, de vill ligga med Nils. Ligga med Nils, ligga med Nils. Ligga med Nils. Ligga med Nils, ligga med Nils. Han är den skönaste killen som finns. Ligga med Nils, ligga med Nils. Ligga med Nils. Ligga med Nils, ligga med Nils. Han är den skönaste killen som finns. Han är den skönaste killen som finns. Ligga med Nils, ligga med Nils. Ligga med Nils. Ligga med Nils, ligga med Nils. Han är den skönaste killen som finns. Hej Nils. Hjärtligt välkommen. Tjena. Hej Nils. Hej. Och hjärtligt välkommen till Ligga med Nils. Hej. Och hjärtligt välkommen till din egen talkshow. Tack så mycket. Vi har ju förberett dig några frågor här. Mm. Och den första frågan är... varför valde du namnet Ligga med Nils? namnet Ligga med Nils härstammar ju från...
när jag gick i högstadiet. Det här stammar från när du gick i högstadiet. Spännande. Och sen undrar vi då, vad fick du idén av att bli en sån här julgransplundrare som du är idag? Mm, alltså, finns det något sätt att man kan följa din resa eller där du berättar om dig själv? Jag har en sida på den här på webbsidan Pinterest där man kan följa mina resor. Jag hugger ju gran över hela världen. Jag tog upp. Vad roligt att du kunde gästa oss ikväll, Nils. Verkligen. Så vi får tacka så mycket för oss och önska Nils en riktigt, riktigt god jul. Tack detsamma. Applåder.